vi hade ju länge i familjen att ha sett och ta grundat på en sjömärbåt. Som ni vet så är jag uppväxt i ett hum med vi var fem män och så var det morsan. Många gånger så sa mamma istället att tänk om jag hade varit i båd istället för varit en mor till er. Ni talar mer om båda än ni talar med mig. Vi hade ju varit och tittat på flera båda. Men så en dag så kom det i tillfälle. Jag vet att jag stod i hytten på Stensjö. På vinst och förlust så ringde jag till Folke nu och frågade om vi får köpa en av hans båtar. Jag var inte helt klar över att de hade långtgående planer på att förlänga den båten. Gemensamt gick vi till Nordea och frågade om vi kunde få låna pengar till detta. Nordea hade ju en god erfarenhet av domsrederier sedan många, många år. Jag tror att det tog inte mer än en mana så hade vi både fått låna pengarna plus att vi hade tagit över båten. Detta var i februari 1994. Så gjorde vi en affär med Aga. Så vi var med som observatörer vid byggnationen av Sigas. Som blev en jätterolig affär faktiskt. Och det var ju det som var ingången i hela LNG-industrin för oss. Vi hade aldrig fått förfrågan utav Skangas att få vara med i en sån stor affär som Corallis var om vi inte hade haft Sigas innan. Och den LNG-experiencen som ett managementhus behöver ha, den har vi byggt upp i Sigas innan. Fram tills idag så har vi gjort cirka 130 bunkringar och vi har gjort nästan 230 resor ungefär. Och det har blivit en fantastiskt lyckosam introduktion i LNG. Och det är vi även i den industrin betraktar oss som en player. I 2018 och 2019 så har vi tagit leverans av två nya fartyg, det är Mercurius och det är Saturnus. Detta är två fartyg som vi kan gå in i framtiden. Det har varit en process hela vägen sedan 2012-2013 och jag som startade ett miljöprojekt som vi har kallat projektnamn Evolution. Dessa fartyg har vi tagit fram ihop med våra kunder och oljebolagen. Optimera, drift, miljö, säkerhet och performance. I ett perspektiv på 10-15 år in i framtiden så kommer Sirius fortsatt vara en tydlig samarbetspartner till våra kunder, både på kemikaliesidan och LNG-sidan. Vi ska vara oerhört lyhörda för de förändringar som våra kunder står i. I Sirius 25-åriga historia så är ju det personalen som har varit är absolut mest betydelsefulla. Alla de medarbetarna som har gjort sitt absolut yttersta för att nå de målen som vi gemensamt har kommit fram till idag.